Bengt Lindroth, frilansjournalist och författare till boken Bergarnas hämnd om populismens framväxt, finns här i studion. Bengt, hur kommer det sig att populistiska partier fått så stort genomslag i flera europeiska val de senaste åren? Man kan säga så här, den enes bröd, den andres död. Att de har fått så stora framgångar beror på att de tidigare etablerade systemen har misslyckats. Så att man kanske ska börja med att ställa frågan så. Varför har socialdemokratin, socialliberalismen eller de traditionella kristdemokratiska och liberalt konservativa partierna inte räckt till? Vad är det de har misslyckats med som har gjort att det har skapats ett tomrum där populister och demagoger, om du så vill, kan kliva in? Och så att säga, ta hand om uppgiften att formulera de problem som många väljargrupper tycker att de kämpar med. Hur viktigt är det för populistiska rörelser eller partier att ha en stark frontfigur som till exempel Nationella fronten som Marine Le Pen? Mm. Det är exakt så det går till då. När de tidigare etablerade partierna, till exempel socialdemokratin, om vi tar exempel Sverige, inte riktigt kan hänga med i samhällsutvecklingen, inte har greppet om det, man har fått ge vika till exempel för att det har blivit nyliberala strömningar och sättet att organisera och mobilisera folk politiskt fungerar på andra vis än tidigare. Ja, då finns det ett helt annat utrymme. Jag ska också säga att massmedierna har skapat helt nya villkor för hur man ska nå ut till folk, hur man ska sprida politiska budskap. Och då har populistiska partier eller populister ofta varit bättre på att snabbt fånga upp de här stämningarna och naturligtvis i det massmediasamhälle där vi lever och budskap sprids snabbt, så är det en stor fördel att ha en partiledare som har karisma, som kan formulera sig snabbt, elegant, komma med one-liners och som fångar mediernas intresse. Och så det är väl det vi har sett i de flesta populistiska partier som har vuxit fram. Och då kan man ju möjligen se Sverige och Jimmy Åkesson som ett litet undantag. Men det är ett intressant undantag i så fall, tycker jag. För att det visar ju då att han har vuxit fram ur en svensk mylla. Och ska man kanske inte bete sig som Marine Le Pen eller som en Pia Kjærsgaard i Danmark som är grov i käften och så här. Det går inte riktigt, utan det ska snarare på något sätt i Sverige då vara... Man ska framstå som lite skötsam och lite duktig och lite duglig och lite lagom så här martyr. Och det har väl då motsvarat en föreställning om hur en duktig svensk ledare ska vara. Men visst, man måste äga ett stycke karisma. Man måste gå fram i TV. Det är helt uppenbart.